hemma, men inte så tycker hon så här, men var är de här då? Det är ju för att ni är inloggade nu som gäster och, så här, och det är en massa rättigheter och hit och dit. Så att, men annars så skulle det se ut så här. Och vill jag ha då? Vi kan titta. Nu ser det ut. Här finns det då massa att välja på. Och här kan man ju då också söka teckensnitt. Så att jag vill säga, jag vet nu att jag vill ha sans-seriffer, det vill säga de utan fötter. Då kan man ju klicka på den. Och så det blir som ett avancerat sök helt enkelt. Och sen så bara, ja, jag vill att det ska vara feta bokstäver. Och så kan jag säga, ja, okej, next page. Och så kan jag säga, ja, men den här tycker jag om. Och då... Här, när jag väljer webbljus, då vill jag göra ett litet kit. Och det har ju med att när man jobbar med webb så vill man liksom ha en liten mapp för det. Men det finns ju jättemycket teckensnitt att välja på. Och så kan man ta bort webb. Och då räcker med att man trycker på synk så laddar det ner. Och då är det ju så att då ligger ju de i era program. De finns ju där då. Man behöver liksom inte ta in dem i sin på datorn, öppna, installera, utan de ligger, de är liksom synkade. Däremot så är det ju så att om ni använder ett av de här och så kommer ni hem till någon annan och ska jobba eller på jobbet, då kan ni säga så här, de här teckensnitten liksom finns inte. Då måste ni liksom, men då brukar det komma upp så här, vill du synka dem? Så här, då trycker man bara ja, så att det synkar på den datorn också. För det är inte så att de följer med världen runt, tänkte jag säga. Sen har vi Market som är en resurs. Här har vi lite olika saker. Vi har mönster, vi har penslar och här har vi en då som heter vektorer till exempel. Vi tittar på det. Och då ser vi, här finns det en uppsjö av roliga saker. Och när det står att det är vektorer, då betyder ju det att om vi tar in den här i Illustrator, att, alla de här är små delar, alltså det är ankarpunkter och sen så är det alla de här i delar. Det betyder ju att jag kan skala hur mycket jag vill, jag kan byta färger på den här hur mycket jag vill. Så vi kan ta en sån här nallbjörn och så klickar på det lilla molnet där. Sen är det så här, då frågar den så här, lägg till i Market. Jag har ju alla de här som jag har gjort. Ni har ju förmodligen bara liksom en som heter bibliotek om ni inte använt den här. Så att, ja, jag har faktiskt sorterat lite, jag ska visa. Så jag tar en vektor, foto, det blir inte så jävla bra. Ja, vi tar det så. Och sen är den klar. Nu ska jag öppna Illustrator så ska vi se hur det ser ut. För det finns så himla mycket bra grejer i den här. Och i resurser och Market, ser ni, ni har ju sökfunktioner. Så att det kan vara så här, jag behöver snö. Så trycker jag så här, snö. Och då kommer det upp alla så här symboler som har med snö att göra. Och det här är ju vanliga människor som har lagt upp de här. Som delar med sig så att säga. Okej, nu är jag i Illustrator så väljer jag bara nytt och så väljer jag A4 och det blir inte så stort. Och då är det så här, vad händer med den här nallebjörnen? Jo, fönster och så har vi en som heter bibliotek. Här, så ser den ut. Och så känner ni igen den här ikonen där. Och då är det så här, i det här biblioteket så har jag har ju gjort de här, ser ni? Man kan göra nya bibliotek. Så det här är ingenting som ni har, utan de här har jag skapat. Ni har ju bara en som heter bibliotek. Sen kan man ju välja, för jag har liksom
först hade jag bara så här en miljon grejer. Jag bara, nej, men jag måste fixa det här. Så att, och då la jag den i vektorfoton. Så hämtar, titta här, ligger den där? Ja, titta. Och här ligger min lilla björn. Och så drar jag ut den och så tittar vi hur ser den ut. Så, ser ni? Att det här är vektor. Och det stod det ju, det var där jag var. Jag var inne i den butiken så att säga. Jag var inne i market. Och sen så gick jag in i vektorbutiken. Och så hämtade jag den björnen. Och nu så här, ja, jag vill inte ha den där mössan. Du kan klicka på den. Jag kanske bara vill ha själva björnen. Jag kanske inte vill ha den här. Jag kanske inte vill ha den där. Och så blir det ett hål där. Ser ni? Då kan jag välja att täppa igen det med hjälp av de här små. Så. Ni förstår det fantastiska i det här, hoppas jag. Att de här sakerna som ligger här, allting är ju förändringsbart. Alltså det är så här, jag kanske vill ha det här, men jag tycker att de där är skitfula. Ja, men då tar jag bort de små grejerna. Det här är ju allting i vektorgrafik. Och jag kan söka på, oftast är det ju såhär ikoner. Jag kan ser ni, om jag vill ha en ikon till en hemsida, varför ska jag så rita ett kuvert för mejlfunktionen? Men jag kanske vill ha den här. Men jag vill att den ska vara en annan färg och så här. Då tar jag hem den och så bara fixar till den så som jag vill ha den. Så marketplace är ju helt fantastiskt. Klart att vi ska använda det. Och den här bibliotek, och så tittar vi. I den här Adobe Capture som är på telefonen, så sa jag att man kan ju fotografera saker. Och så tittar vi. Här. Jag ska ta bort den här björnen. Här är ju ett foto som jag har tagit, så ska se. Det här är ett telefonklotter som är fotograferat. Här är, ja, ni ser det är någon som vinglar runt där. Undrar varför det är det. Drog du dig med svarta vita bilen? Ja. Och då, det kan jag visa sen på iPad. Eller jag kan göra det. Jag kan hämta den. Bara på det här plusset. Det är faktiskt bara så mycket. Det här är som en kamera. Och nu håller jag för själva hålet. Nu ska vi se. Vad ska jag ta? Jag kan ta. Vad ska jag ta? Det var jättedåligt. Säg något roligt. Den här luftrumman då? Ja, titta. Bra idé. Så, ser vi någonting. Och då är det så här. Ni ser det här gröna. Det kommer alltså bli vektorer. Jag kan bestämma hur mycket genomgått går ut. Och sen när jag klickar en gång, alltså det är ju bara som att ta kort. Så frågar den om jag vill, så trycker jag på nästa. Och sen om jag vill förfina den eller inte, men jag skiter i det. Och så nästa. Här frågar den då var jag vill att den ska ligga någonstans. Eftersom jag då har gjort så här checka mappar, så väljer jag vektorfoton. Så. Spara form. Nu döpte den inte heller. Och så tittar vi på smartson. Ser ni?
såg att det här uppe. Här, så drar jag ut den. Ser ni? Är inte det fantastiskt, va? För andra ord, ladda ner den här appen. Och det här var ju liksom bara vektorgrafik. Det vill säga, ni kan ju ta porträtt. Ni kan liksom blommor, färger, former. Alltså ni behöver inte göra mönster själva. Ni kan ta blommor och sen så skapa mönster. Telefonklotter, alldeles utmärkt. Tråkiga möten, det här är ett tråkigt möte. Så har jag då liksom ritat istället för att, ja, man ritar. Och sen har jag fotograferat med Capture och så blir det vektorgrafi. Istället för att scanna in och hålla på liksom så här. Plus att när jag använder den så kan jag också göra att det blir mjukare former. Det går ju att bestämma. Alla de här apparna, det är ju bara, ni har ju ert Adobe ID, de är ju gratis. Så. Och sen finns det en miljon appar som Adobe har som man kan undra sig, men som Photoshop. Nej, man kanske inte använder det på telefonen eller Illustrator. Så. Men just den här Capture ska vi ladda ner. Så här, ska vi ladda ner? Ja, det ska vi. Och om vi tittar då på den här som jag har gjort, så kanske man vill förfina den lite. Och så tittar vi på den här. Och så, vi går lite närmare. Så ser vi. Det här är ju ingen linje. Ser ni det? Jag har markerat den och så tittar vi här. Det är en fyllning. Det är två kantlinjer som är fyllda med färg. Det är ingen linje. Hade det varit en linje så hade det varit ett streck. Inte liksom två. Och det där måste man tänka på till exempel när man scannar in eller någonting. Att det är inte så att bara för att jag har ritat en linje så blir det per automatik en linje. Utan det blir en form som är fylld. Och därför har jag inte heller den här möjligheten att bestämma att det ska vara en annan linje. Lägger jag på en pensel, då blir det på utsidan. Vi kan pröva och se vad som händer. Att om jag står där och sen fönster, längst ner så har vi pensel. Hallå. Ja, vi kan ta konstnärliga, bläck. Och så lägger jag på den. Ser ni? Nu var den väldigt stor, vi kan ta den mindre. Så ser ni, här är ju själva formen och sen så lägger sig penseln, för det är ju som två linjer utanför och då blir det som två penslar. Så det är lite så här, linjer är bara när det är ett streck, inte när det är då en fyllning på det här viset. Ctrl-Z kan man trycka flera gånger för att ångra liksom längre tillbaka i tiden. Och då kommer vi till det här. Om jag har haft den här, då blir det så här, hur ska jag kunna få den här delen färg? Hur ska jag kunna göra det eftersom det inte är en form? Hade den sett ut så här, lite av någon liknande form. Ser ni? Så böjer jag till den här. Det här är ju en form, men det här är ju inte det, eftersom formen är här. Så att den här färgen, hur ska jag kunna komma åt den om jag då, ser ni, här är svart, men jag då byter färg, jag vill att den ska bli färglagd röd. Så är det ju den här delen som färgläggs, inte det som är inuti. Då har vi hinken som ligger här, som heter direkt färgpyts. Och den funkar lite annorlunda då än till exempel Photoshop. Den kan man bara inte hälla så här hejsan-svejsan. Utan jag tar en annan färg nu då, en grön så att ni ser. Så. Och så tar jag hinken. Och så ser ni att jag klickar här så ser ni. Det gick ju alldeles utmärkt. Man måste markera det man vill fylla. Jag kan inte liksom bara så här komma hit och så bara, ja, ser ni, det händer ingenting om jag försöker. Det är så här, nej. Först måste jag markera.
Använder jag svarta pilen nu så ser ni vad som händer. Då blir allting markerat. För det här är en grupp. Så att jag kan inte komma åt de enstaka delarna med svarta pilen om jag inte väljer att dela upp den. Men med vita pilen så går det ju. Och då kan jag så här peka på den här delen. Den här delen är ju då lite problematisk. För jag kanske vill färglägga det här. Jag kanske vill färglägga det här. Och det här i olika färger. Men vi ser vad färgpytsen gör. Jag väljer blå här. Jag går till expediten. Jag vill ha blå. Och jag vill ha den här blå. Och så tar jag hinke. Och så tittar ni. Ser ni? Det här är ju vad som händer. För det är ju öppna banor här. Vi kan gå tillbaka. Jag råkade färglägga dem där först. Vi gör dem den blå. Och sen så vill jag fylla. Då tar jag en annan färg så att ni ser skillnaden. Så, och så tar jag in. Nej. Så, nu tar jag hinken. Och så klickar jag där. Hur det funkar, det beror på ibland hur stora mellanrummen är. Ibland så blir det jättefint, ibland så funkar det lite mindre bra. Och här kommer det gå alldeles tveksam. Vi kan kolla. Den säger ifrån, eller den gör ingenting om man... Så. Och så tar jag hinken. Och så vill jag att den ska vara rosa. Och så här, ja. Ser ni? Det går ju inte det. Och det är ju för att det är öppet här. Det går inte. Och då behöver man inte liksom vara så himla piffig. Man kan bara försöka peta till den lite grann sådär. Och så välja en annan rosa. Så ska vi se om det funkar bättre. Och då funkar det. Det här är ju jättebra att veta om man tecknar någonting och till exempel fotograferar eller skannar in. Sådana här grejer brukar bli problem om man vill färglägga. Och då kan man ju tänka på det redan när man tecknar eller får ihop sig. Sen finns det ju då att ibland lägga en färgplatta här bakom. Vill man ha en färgplatta på pappret eller byta färg på pappret, ja, då måste man ju göra en ruta. Och så lägger man den så där. Och så får man ju välja en färg helt enkelt som passar. Eller som man vill ha. Så, gult. Och så vill jag att den ska ligga underst. Högerklicka, ordna, lägg underst. Nu funkar det här för att de här är på samma lager allihopa. Hade den här fisken, eller vad man ska kalla, legat på ett annat lager så är jag inte alls säker på att det här hade hamnat underst. Och då har jag min färg här. Nu kanske jag vill ha en toning. Jag vill ha lite så här. För det vill man ju ha ibland. Och då tittar vi. Här har vi den. Övertoning står det. Och då händer inte heller någonting. Men vi klickar på den och sen så väljer vi den här som är i mitten. Så. Och så dyker den upp. Sen har vi en liten palett som ligger här ute. Allting som ni liksom så här, åh, var tog det vägen, nu försvann inte, jag hittar inte den och jag har inte den. Det ligger alltid under fönster. Ni har alla paletter där. Så allting som försvinner, det är liksom ingen panik. Liksom. Det finns. Och då heter ju det att vi har övertoning längst ner. Och när allting bara är helt galet och allting känns helt knasigt, då väljer ni arbetsyta. Och så kan ni välja då liksom att bocka av grundläggande och bocka på den. Och då hoppar allting tillbaka. Så att det gör ingenting om saker försvinner. Men toning då, den ser ut så här. För det är ju inte säkert att man blir svart och vitt bara, nödvändigtvis. Och sen så kanske jag tycker att jag vill inte att toningen ska gå härifrån hit, utan jag vill att den ska gå så. Det finns massa saker som jag vill styra själv. Och då är det så här, vi tittar så. Man kan bestämma liksom hur grov den ska vara. Och man kan flytta på den. Och här så
så ser ni att det dyker upp små tuber. Men det är samma tuber här. Ibland är det enklare att jobba här uppe än att jobba på den här linjen. Och här ser vi, det är svart och det är vitt. Och om jag går till den här tuben så ser ni, om jag dubbelklickar på den så kan jag komma in. Och så kan jag välja en annan färg där. Och här då kan jag också liksom korrigera. Och så ser jag ju samtidigt om det händer någonting. Den här tuben går ju att flytta även här. Ser ni? Det är ju samma sak som att jag gör så här. Och om jag går utanför lite grann, då blir det som ett hjul. Då betyder det att jag kan rotera den här axeln. För jag kanske vill att den ska vara sådär. Och här har vi inte så jättemycket att välja på. Inte som i Photoshop där det finns miljontals toningar. Utan här är det linjär eller så är det radiell. Och radiell ser ut på det här viset. Men även där kan man ju då styra hur mycket och hur ljust och så vidare. Och så märker att man måste inte ha den helt rund. För det där är ju också en punkt. Och den kan man ju liksom skjuta på. Så ni har toningar här. Och nu har vi då, om jag har en toning på det här viset och så känner jag så här, den här vill jag använda många gånger om. Och så fort jag klickar på någonting annat, om vi klickar på den här lila, så är ju risken att den försvinner. Här har vi färgrutor. Nu är det mycket grejer, jag tar bort lite saker här så att inte blir förvirrade. Här, färgrutor. Det kan ju vara så att den här toningen vill jag spara. Då kan ni stå på den. Och så klickar ni bara här på nytt. Det ser precis ut som nytt lager, nytt dokument och sådär. Och då lägger den sig i färgpaletten. Så. Ja, så kan man göra så. Och så är den där. Och då kan ju jag använda den på andra saker. Jag kan använda den här, jag kan använda den på vanilla. Så den är ju liksom återvinningsbar så att säga. Och det är samma sak med färger. Den här gröna har ju jag hittat på själv så att säga. Nu är det här lite speciellt eftersom det är min färginkel. Men om jag tar och gör en liten ruta. Och sen så bara, nej, jag vill att den ska vara lila, så. Och den här lila har ju jag hittat på själv, den finns ju inte här. Och den vill jag spara. Då står man på den och så trycker man bara på nytt, så sparas den färgen. När ni gör loggor och sådana grejer, då vill ni ju ha kvar de färgerna. Och här får ni dessutom ett färg på dem. Och nu råkar jag spara den till. Så går det någonstans på fel ställe. Så. Jaha, ja, både om. Ah, smart. Okej. Okay. Mm. Och hjulen kommer jag ihåg. Dubbelklicka på ett hjul. Och här kan jag också få upp jättemycket speciella inställningar för det. Då ska vi titta på penseln och sudd. För pensel är ju någonting som vi också har varit upp. Petat på, har jag sett. Jag tar bort den här fisken, den känns färdig. Penseln ser ut som en pensel. Det är inga konstigheter. Och nu är bara så här, vad kommer det sig då? Jo, det är för att jag har den penseln på, så att säga. Så att vill jag inte ha den, jag hade kunnat byta tillbaka. Men jag börjar så här för att ni ska se. Så, penseln. Och så ser ni, nu när jag ritar så kan man bli så här, när jag släpper nu så kommer den släta till sig lite. Ser ni att den så här, gör att det blir lite mjukare övergångar och lite snyggare. Och så kan vi titta så här, okej, hur ser det ut? Vi kollar hur många punkter blev det. Nu ser vi, det blir jättemånga punkter.
det är inte alltid det är liksom ett bättre alternativ att använda penseln än ritstiftet. För ritstiftet har man ju faktiskt mer kontroll på. Så att om jag skulle rita av någonting, då använder jag ritstiftet och sätter punkter. Men det finns massa tricks med den här också. Och så ser ni, det blir miljontals punkter, men... Och här ser vi att det är en linje, för att det är ett streck. På den här fisken så var det ju ett streck på ena sidan och ett på den andra sidan. Och då är det en form, alltså att man fyllt någonting. Och så ser ni här, det är ju en ramlinje, men det finns ingen fyllning. Och då vet man också att det här är en linje. Det behöver man liksom inte fundera på. Och då kan man göra en massa olika saker. Och så har vi här, ja, där är en linje. Och här nu så är det så att jag tar bort den. Så tittar vi på penseln. Om man inte vill att den ska liksom bli så där fluffig, dubbelklicka på penseln. Det här gäller alla verktygen nästan. Alltså när ni dubbelklickar på verktygen, då får ni upp inställningar för det verktyget. I Photoshop så är det ju så att jag väljer penseln och då bestämmer jag storleken där uppe. Men så är det inte i Illustrator, utan här bestämmer man storleken genom att dubbelklicka. Och så står det här. Här är storleken på penseln. Men det spelar ju ingen roll, för det kan man ju ändra efteråt. Jag kan skriva vilket tal jag vill på linjen. Där jag kan lägga på en annan pensel, så att det är ju inte alls lika viktigt. Men här så har vi hur mjuk vi vill att den ska vara, hur mycket den ska släta ut sig, och det spelar ju roll. Så att om jag tar så här mjuk, jättemjuk, och så väljer jag okej, och så gör jag så här, och så släpper jag. Eller liksom så. Så blir det ju himla skillnad på de här kurvorna. Att den, och det kan ju vara ett grepp. Att jag tycker att det är skönt för att jag är så himla skakig på handen. Men det kan ju också vara så att det blir för... Det kanske inte är den formen jag vill ha. Så om jag dubbelklickar och så väljer jag precis. Och så väljer jag okej. Och så gör jag samma sak. Ser ni? Då slätar den inte alls ut sig lika mycket. Så där har ni... För ibland kan ju det där vara jätteirriterande när den bara liksom gör... på sitt eget vis, hur den tycker att det ska se ut. Så det har ju med det här absolut att göra. Och sen är den ju inställd på någon slags mittenläge, som är någon så här standard. Mm. Vi ska hinna två grejer till innan lunch. Kalkera är ju någonting som bara, ta-ta, det är ju så roligt. Arkiv, och så väljer jag montera. Det är för att få in bilder. Så vi ska se, jag borde ha någon sån här slags... hämtade filer. Ja, titta, skuggisen. Han har försvunnit. Mm. När jag tar in en bild så ser ni, det här är inte banor. Det är inte på något vis vektorgrafik. När jag tar in bilder så är det liksom inte skalbart. Man kan inte göra vad som helst. Här kan jag inte liksom sutta och retuschera. För det här är inget retuscheringsprogram. Vill jag att den här bilden ska vara snyggare, ja, då får jag göra det i Photoshop. Det gör jag inte här. Men nu då så vill jag att det här ska bli vektorgrafik. Det vill säga att jag vill att det ska bli banor. Och då ser ni att när jag står på bilden så dyker det upp en knapp här uppe. Den knappen finns inte om det är vektorgrafik, för då finns det ingen anledning att kalkera. Och den finns inte, om jag, så fort jag avmarkerar den här så finns den inte heller. Så det kan ju vara så här, vart är den vägen? Står på bilden så dyker den upp. Klickar jag bara nu så kommer ni se vad som händer. Ja, det blev ju så där. Det var ju inte helt klockrent. Det finns en liten pil där. Så står det så här. Mm, det kan ha 6 färger, 16 färger. Så här. Det här kanske är världens sämsta bild till att börja med. Men vi kan ta foto med hög originalåtergivning. Och då tänker det tar väldigt mycket kraft.
Så tar man in så här högupplösta foton med miljontals färger, då kan man gå fika så länge liksom. För att man ska då räkna om allt det här och så ska det bli banor istället. Och det kan ta hur lång tid som helst. Och så tycker man så här, och så håller den på. Och så tycker jag så här, ni kanske inte ser vad som har hänt, vi kan titta. Ser ni? Det här är ju inte ett foto längre. Ser ni att det har blivit en bild? Men det är ju fortfarande den här ramen runt. Det här är inga banor än, för att det är ju inga punkter. När jag är klar måste jag trycka på färdigställ, för jag kan ju fortfarande ångra mig. Jag kan ju välja att här ska vara någonting annat. Men okej, okay, jag är klar. Då väljer jag färdigställ. Ser ni? Nu har vi ju banor. Nu snackar vi banor och ankarpunkter. Ni förstår ju hur det här ser ut. Nu är det här en vektorbild. Nu skulle jag ju alltså helt rimligtvis kunna fixa den här bilden. Och så ser man så här. Det kommer ju aldrig se ut som ett foto. Det kommer aldrig, alltså det blir nästan som att man lägger ett filter på. Så att det ska man ju vara. Det är inte så att man kan säga, åh, jag tar det här fotot och förvandlar det. Och nu kan jag med vita pilen och säga, jag vill ha bort det här. Ja. Nu är det bara delete. Nu ska jag hålla på så här. Jag kan gå in och byta färg. Åh, herregud. Ja, och så här är det bra. Och så här, ja, jag vill inte att han ska ha den färgen. Klicka där och så vill jag att han ska vara blå. Nu ska jag hålla på så här. Det kommer ju ta 100 år. Men jag kan göra det. Ser ni? Jag bara, ja, okej. Så. Hade jag velat ha katten bara, så hade det ju varit en bra idé att först frilägga katten i Photoshop istället för att göra det här. Det kommer ju ta mycket längre tid och det kommer inte bli så snyggt liksom här. Vi kan se. Och här måste jag jobba med vita pilen, för när jag trycker med svarta pilen så är allting, för det är en grupp. Och nu vill jag ju inte dela upp den här, för då kommer varenda sån här liten bli ett eget. Det kommer ju vara fruktansvärt jobbigt. Men jag kan ta vita pilen och så kan jag ta så här stora sjok. Men det kommer ju inte bli så snyggt på kanterna. Det kommer ju bli lite så här. Det hade varit, som sagt, en klar, bra idé att göra det här i Photoshop innan. Men, vi ska titta här. Så kollar vi. Här, vi har ju trollstaven. Här också. Och den funkar precis likadant här. Så att om jag tar den här trollstaven och så klickar på den här röda, så ser ni. Då känner den av så här, allt det här är rött. Så här, ja, då kan jag trycka delete. Och så tycker man så här, men det tog inte tillräckligt mycket. Det här är ett verktyg, dubbelklicka. Och så ser ni, ni kan ju ställa in hur mycket ni vill att den ska känna av. Så att jag kan öka det. Jag tycker så här, ja, men jag vill att den ska känna av mycket mer. Så. Men då kanske det blir för mycket, för det kan finnas röda stick i pälsen för att det reflekterar. Så det är lite så här, man får hålla på och känna efter så här. Sen finns det en annan grej, att jag kanske inte alls vill ta bort bakgrunden eller katten. Så. Utan jag kanske vill byta färg på den. Jag kanske vill att det här röda, det vill jag ska vara blått. Så det kan ju också vara en idé med trollstaven. Det är inte säkert att man nödvändigtvis vill ta bort saker, men jag kan byta färg. Man ser ju det inte så jättesnyggt, men ja. När man kalkerar så blir det så här. Det blir jättemånga ankarpunkter och det är bra att tänka så här. Vad kan jag göra för att hjälpa till? Photoshop är svaret. Man kan reducera färgerna där, man kan frilägga. För att det ska bli så enkelt som möjligt för illustratet att kalkera.
Och kartera, det gör man ju då. Det kan vara så att man har scannat in någonting, en logga, eller alltså man har ritat en logga, så scannar man in det och så vill man att det ska bli banor. Och då kalkerar man det. Eller så kan man fotografera det med den här fantastiska appen. Vi ska titta en gång till. Arkiv, montera. Jag har bara så skitdåliga bilder. Här, exempelbilden, ja. Den här tulpanen. När jag monterar bilder, det här är ju någonting som återkommer sen i InDesign, så är det så här, det ligger ju, ni ser ju som en liten miniatyr. Klickar ni en gång, då kommer den ut så stor som den faktiskt är. Så stor är bilden. Arkiv, montera. Håller ni ner musknappen och drar, då ritar ni ut hur stor bilden får vara. Men det har ju då ingenting med hur stor den faktiskt är, så det måste man ju hålla koll på. Och här ser ni, när jag har en bild, då dyker den här upp. Och det finns massor med inställningar. Det här är ju liksom, ni kan ju absolut titta så här, jag skulle vilja ha den i tre färger. Och hur blir det då? Då kan man kolla så här, och så tänker jag, och så tänker jag. För att man vill att det ska bli så här grafiskt, kolla, det blir ganska snyggt. Liksom. Och så kan man ju strunta i att det blir gult och grönt, för det kan man ju ändra sen. Men här, när jag har valt, så finns det panelen bildkalkering. Jag ska lägga upp den här filmen sen, för här finns det jättemycket som har med hur noga ni vill att jag ska kalkera. Här har ni. Hur många färger, det stod ju 3, det stod 6, men ni kan välja 5. Det kan ni bestämma själv. Och här kan ni hålla på och mecka hur länge ni vill. Det är inte förrän ni trycker färdigställ som det blir banor. Fram tills dess så är det bara go ahead, liksom bara kör. Vi bara testar. Och så väljer jag så här, men nu tycker jag nej. Färdigställ. Och så ser ni, den här bilden är ju ganska tacksam. Man kan ta loss delar, man kan så här, ta trollstaven och så kan jag markera grönt och så bara nej. Jag vill att det ska vara den där färgen. Och nu ska jag visa en annan jätterolig funktion. Den här bilden då innehåller ju de här 5 färgerna. Eftersom jag sa att det skulle vara 5 så vet vi det. Kolla nu när jag klickar på bilden så ser ni att det dyker upp ett hjul här som heter färga om teckning. Men absolut, jag kan ju gå in och byta färg på en och en. Men jag kan ju färga om hela. Och så klickar jag på hjulet och så ser ni. Här är de färgerna som finns i bilden och det kan ju vara hur många som helst, så det är ju så. Och här finns det då lite färdiga förslag, så, och så är det bra om man flyttar på dem så man ser. Så man tittar så och så tänker man så här, men det här var ju så sjukt snyggt, men just den där var lite gräll och det är den här. Ja, då kan man ju ändra bara på den. Att jag ställer mig här. Och sen så bara, nej, jag vill att den ska vara lite så. Och så tycker man så här, okej. Det här är ju också ett sätt, om man gör till exempel en logga och vill ha den i olika färgsättningar. Så vill man liksom, och vi kan ta sådär jalla yoghurt, sådär blåbär, hallon, banan liksom. Och då är det ju inte så att man måste rita om hela teckningen. Så gör jag så här. Och så håller jag ner allt. Och då blir det 2 pilar, ser ni. Och då blir det pilar. Och så ska jag stoppa den här. Och så kan jag färga om den. Och så känner jag så här. Att den ska bli så. Och så okej. Den här. Och nu är den ska se ut i blåskala. Och då har jag liksom 3 olika förslag. Och som sagt, ni såg ju att jag kan gå in i enstaka färg också. Och modifiera. Den här är superbra, den här funktionen. Och håller jag ner alla så blir det liksom lite, ser ni, då får jag in alla. Och så allt, de här innehåller ju liksom alla delar.
Och nu ska jag skicka det här och så vill jag att det ska ligga så här snyggt och prydligt. Markera alla. Så ser ni här uppe. Att jag vill att alla ska ligga i mitten. Och jag vill att det ska vara jämnt mellanrum. Så. Och då behöver jag liksom inte fundera på om du liksom, jag behöver inte sitta och finjustera själv. För nu är det liksom perfekt. Vi tittar på det här objektet. Och så gör jag så här. Vi kollar lagret här nu. Så vi ser. Vad är det lag? Om man inte hittar så går man in på lager och där. Så tittar vi. Prydligt. Det här är ju superprydligt. Det är så här. Här är en grupp, här är en grupp och en grupp. Alltså det är tre olika rum i den här lägenheten. Och så kollar vi i grupp grå. Ser ni hur många delar det? Det är ju det för att jag har kalkerat den. Liksom det är bara miljarders delar. Så. Jag kan ställa mig på en och så ser jag vilken del det är. Så ibland behöver man ju hitta någonting så kan jag titta så här. Ja, det är den där liksom. Så, för att jag kanske kan komma åt den eller jag letar. Eller så kan jag peka så kan jag se, aha, den ligger där. Så det är ett sätt att söka också. Och nu så förstår ni att om jag har de här grupperna och så ställer jag mig på den här och så väljer jag dela upp. Och så ställer jag mig här och så väljer jag dela upp. Och så ställer jag mig här och så väljer jag dela upp. Så ser vi hur den här lägenheten ser ut nu. Mm. Det är, alltså det är miljarders miljarder delar. Och om jag tar svarta pilen nu så ser ni. Nu hänger inte det här ihop. Nu är allting separat. En sån här bild vill man ju oftast inte dela upp. Det vi gjorde tidigare med loggor och sånger så är det ju, kan det ju finnas en poäng. Men sådana här bilder blir så superkomplexa så att det blir väldigt svårt att ha med det att göra. Om jag nu vill flytta på den här, nu har ju de så bra avstånd så att det är lätt att få tag i allting. Annars är det lätt att det blir delar kvar och man får inte, men jag gör så här. Nu är det i princip omöjligt att få tag i den här. För att nu är ju allting som ett triljonpussel. Om jag tar, nu ska jag se. Jag kan ju liksom inte få med mig, jag kan inte komma åt det här bakom. Allting är liksom bara crazy. Där har ni också svaret till varför man vill att saker ska vara grupperade. Så att, absolut. Så är det bra att ha så här. Nu är klockan 20:30. Och det här känns ju deppigt. Efter lunch så ska vi börja med indisar. Yay! Men det är ganska likt och vi kommer inte släppa Illustrator. Vi kommer även ta in Photoshop då. För den kommer ni liksom jobba med alla programmen samtidigt. Men InDesign är det enklaste programmet. Och det är så tacksamt att jobba med alla de här programmen samtidigt. Så att ni kommer, även om det kanske känns tungt att bara få så här mycket på en gång. Så kommer det också vara så här, aha. För när man ser saker där så blir det liksom också mer begripligt varför man gör vissa grejer. Så misströsta inte. Och då tänker jag att man även ska hinna. Och det här gjorde ju alltså graferna, de började med InDesign i måndags. Så att det ligger i fas med varandra. Och det första de har gjort, eller det enda de har gjort, det är egentligen då tidningar. Alltså tidningsomslag. Och det är som sagt det första de har gjort. Så det här är väl vad jag tänker att vi ska liksom försöka hinna börja i alla fall. Det är inte säkert att vi är klar. Men att man tar in bild, man lägger på text och liksom sparar. Och det är som sagt inte så svårt. Och det ser så otroligt proffsigt ut. Tänk på att det här är det första de gjorde.
det går så fort och få ihop det så snyggt. Vi har en extrem mjukvårdare. Och då menar jag extrem. Eller hur, Kristian? Ja. Mm. Känner ni er liksom bara här? What? Ät lunch, andas, samla kraft. Det finns ju ett ICA här uppe. Det finns ett ICA som är där uppe, men sen har ni även en thai-restaurang precis. Ja. Vi ställer upp där då. Ja, vi ställer upp. Ja. Kör. Så att vi kommer igång helt enkelt. Sen kommer vi i det här skedet jobba med alla programmen samtidigt. Så att det kommer, det är lätt att man håller på med ett program, så börjar man nästa och så glömmer man det man gjorde förut och så. Men nu kommer vi ju som sagt ha en, ett samarbete. Så här är ganska likt. Ni ser ju så här A4, man kan välja om det är webb eller så vidare. Här är det ju också bra då om man vet vad det är man ska göra och inte kommer på det efteråt. För här börjar vi ju producera till exempel broschyrer, kataloger, och då brukar man ju ha ganska färdiga mått. Jag brukar säga att InDesign är ju det man kommer till sist så att säga. Så att om man ska göra en broschyr eller så, då har man ju oftast gjort texten i Word eller något annat. Man kanske får bilderna skickade, man har retuscherat och så här i Photoshop och så. Och loggan är liksom fixad i Illustrator. Sen kommer man hit och då vet man ju. Men vi tar A4. Och sen är det så här, om man är på en arbetsplats så är det väl ganska naturligt att det är A4. För så här, det här ska skrivas ut och man skickar ut det och man förutsätter att alla har vanliga skrivare. Däremot om man pratar tidning och kataloger och så här, då är det kanske inte just A4 ett vanligt format. Det brukar ju vara. Som ni såg så är det bara, det här är bara ett A4 rakt upp och ner. Herregud så mycket palett jag har uppe då. Jag tittar så här. Arbetsyta. Återställ. Och så ta bort de här. Ser ni, biblioteket ligger ju här också. Så, att det, är så det är ju ett slags standardformat. Och eftersom jag valde A4. Ni kan titta här. Arkiv. Nytt. Och dokument. Inte Google. Så här ser det ut. Ni ser, det är inte så himla mycket att välja här heller. Det finns de här vanliga måtten. Och sen är det allting så här. Spalter kan man ju välja i och för sig. Det kan man göra efteråt också. Så det är inte så noga. Här har vi en som heter utfall och instruktionsmarginaler. Nu går jag på så här, överkurs direkt. Men det är ju för att vi snart, ganska snart, ska börja med katalogerna. Och då kan man ha 3 millimeter. Jag ska förklara vad utfall är. Och sen så, då kommer det här, i och med att det är längd, så kommer det bli 3 millimeter runt omkring. Så ser vi, det dyker upp en liten röd marginal som är utanför pappret. Det heter ju utfall, alltså att det går utanför. Och det här är ju en så här typisk tryckgrej. Att även om ni har gjort allting och så skickar ni det till tryck. Och då kommer de säga så här, vi vill ha en utfallsmarginal på 3 mm. Det kan vara mer eller mindre, men det är oftast 99 gånger 100 så är det 3 mm. Och det betyder att allting som man vill, alltså bilder som man vill ska gå ända ut i kant. Eller man har färgplatta, så att man vill att hela sidan ska vara röd. Då ska det dras ända ut till den här marginalen. Och det är för att när man har de här stora buntarna så har de så här stora skärmaskiner.
Och när man trycker då så kan det bli så att det blir en liten förskjutning. Och då kan det bli så att det blir en liten vit kant annars. Det kan vara 0,01 mm, men det syns fortfarande. Så att det här är ju som en sömsmål kan man säga. Att man liksom försäkrar skull. Så att här har man en utfallsmarginal. Så att det är ett uttryck som ni kommer komma i kontakt med om ni kommer jobba med trycksaker. Och då är det det här. Och den kan ni ha, alltså det är så här, det är väl bra att ha som en regel sådär, för den gör ju ingenting. Det är inte så att den kommer synas om jag sparar den som en pdf. Så att den kan man ju ha där. Här, ser ni, nu ska jag ta mina verktyg och flytta dit. Samma sak här, att antingen så kan jag ha dem som en lång rad, sådär, eller så kan jag ha dem som sådär, som jag gillar. Och här, ser ni? Det är väldigt mycket nu som ni har gratis. Textverktygen, den här ritstift, böjverktygen, streck. Här, de jobbar med färger precis på samma sätt som Illustrator. Så det är inget nytt. Så det här kan ni ju. Och toning har ni där. Precis som Illustrator, pennan. Alltså det här är ju också banor helt enkelt. Men vi sitter ju inte och ritar i det här programmet. Ibland har vi lite krullor, men det är ju inte så ofta. Och här har vi lager, men det behöver vi faktiskt inte jobba med. Utan sidor är ju den som är intressant i det här programmet. Och så tittar vi hur den ser ut. Och den följer ju samma princip. Att när jag vill ha nya sidor så är den här lilla fliken. Alltså nytt lager, ny rityta, alltid, alltid nytt. Jag ska stänga den här. Så att när jag gjorde ett nytt dokument så kan jag välja här antal sidor. Jag kan skriva 4 eller 10 eller 25, det spelar ingen roll. Men jag kan ju också göra det efteråt, så det gör ingenting. Men väldigt ofta är det så att till exempel om jag gör någonting till jobbet som ska vara ett vik, alltså ett A3 som ska vikas, då är det 4 A4. Då kan jag skriva det eftersom jag vet att det kan inte bli 5 sidor. Det kan inte bli 7, för det går inte att vika. Men om jag inte vet, jag kanske har fått en mängd text och så bara, okej, okay, det kanske blir 6 sidor, det kanske blir 25. Då kan man ju bara öka på här efteråt, vartefter. Och så ser man, nu får jag ju då en överblick över mina sidor. Och om jag då dubbelklickar på sidan 2, då är jag ju, då hamnar jag där. Jag kan även scrolla. Ser ni? Så. Så att det här är ju liksom era arbetsyta. Det är ju lättare att liksom... Får jag fråga? Ja. För nu är det ju den här första sidan liksom ensam. Ja. Finns det någon möjlighet så att, liksom att den första sidan är den sidan som sitter ihop med ensam? Ja. Precis. Yeah. När du skriver ut så vill du ha fram- och baksidan. Yeah. Ja. Det enklaste är ju kanske att strunta i att göra någonting på den. Mm. Och sen bara skriva ut sidan 2-5, fram- och baksidan. Okay. Man kan visst organisera dem, men när vi skickar saker så ska de vara på det här viset. Och då ska de inte vara så här. Jag brukar helt enkelt bara strunta i och fylla i 1 och 6. Ni förstår till exempel att om jag skriver ut de här sidan 2 och 3 på ett A3 och sen så väljer jag så här, sidan 4 och 5 baksida, då kan jag göra ett vik. Men sidan 1 och 2, det är framsida och baksida, de kommer hamna ensamma. Liksom. Så att om jag skriver ut på A3, då kommer det vara ett A4 mitt i på ett A3. Så att det är ju den problematiken. Vi ska titta på när vi sparar. Där har vi också svaret på väldigt mycket. Så här pratar vi ju tryck, liksom. Men man kan absolut organisera sidorna. Jag kan lägga upp en liten film om det, för att det är ändå en överkursdel, så att säga. Men det är en god idé, jag ska säga. Org sidor här. Sidor, ja. Så. Här nu då, så är det så här. Ja, jag börjar på sidan 1. För nu ska vi bara titta lite snabbt på de här verktygen. Här börjar vi liksom då, hur vill jag att det ska se ut? Vill jag ha en färg? Ja, då måste jag rita en ruta.
precis så som i Illustrator. Och så ser ni, jag har ingen fyllning, men jag har en svart ramlinje. Och ramlinjen fyller ingen funktion till att börja med, för den ligger dessutom utanför pappret. Vill jag ha en färg, då måste jag klicka där och välja en färg. Klicka där. Och sen så har vi det här med färgläge, det ska vi också prata om. Och så väljer jag den då. Så, då har jag en bakgrundsfärg. Och nu vill jag ha en tidningshuvud, jag vill liksom ha ett namn. I det här programmet så kan man inte, jag kan inte klicka med textverktyget och sen så att markören kommer upp, det kommer inte fungera. Texten vill alltid ha en textruta i det här programmet. Så att jag måste först rita en ruta. Så. Och nu ser ni att, ja, jag ska förklara det. Så. Och så får jag rita en ruta. Och sen kan jag skriva. Så jag skriver tidningen. Jag kan inte ens stava här. Ja. Så förstorar jag den lite här. Så. Tidningen. Och den här rutan är ju helt flyttbar. Så att det spelar ingen roll var den hamnar. Och det blir mycket rutor i det här programmet och det ska det vara. Och om jag drar den här rutan så ser ni att texten blir ju inte mindre. Och drar jag ut den så blir texten inte heller större. Utan det är själva rutan som blir det. Och om jag gör rutan så att den blir för liten, då kommer den här lilla upp. Det är samma sak i Illustrator också, men det kanske är inte så mycket att man skriver så mycket text. Och den talar om att den här rutan är för liten och att det finns text som inte får plats. Så när jag då drar i den så kommer den komma fram. Den här rutan, och nu, är det ju, nu ser man ju det, men det kan ju vara mycket text som man bara klistrar in. Så att man inte märker att ett stycke försvinner eller något här. Här nere har ni en liten liksom så här varnings... Det är en liten röd boll här nu, så står det ett fel. Den talar ju alltså om nu att det finns ett fel någonstans i det här dokumentet. Och har man 25 sidor så kan det vara 25 fel. Och man bara, ja, vad kan det vara? Men om man dubbelklickar på här, ett fel, då får man faktiskt upp vad det är. Så kan jag klicka där. Överskjutande text. Och så dubbelklickar jag. Och då hamnar jag direkt där felet ligger. Så hade det varit på sidan 6 så hade jag dubbelklickat. Då hade jag hamnat där. Så att jag kan liksom söka på det viset. Det här är ju någonting då. För när vi gör katalogen kommer ni få en text. Och man sitter ju inte och läser allting. Och man bara liksom, så här. Så att den här är ju er guide. Den kommer hela tiden säga så här. För mycket, för lite, fel eller så. Ni märkte nu att jag tar bort den här texten, det är bara att trycka inte dit. Om jag tar textverktyget och så klickar, så ser ni att den lägger sig här och blinkar. Det är ju för att det här är ju en ruta. Så den tycker så här, ja men då, jag vill ligga i en ruta. Den lägger sig i allt. Hade ni haft en bild och klickat, då lägger den sig i den rutan. Så att man måste hela tiden ha koll på var man står någonstans. Jag ska backa det. Jag kommer visa det med nästa grej också. Nu har jag min tidningsrubrik. Samma sak här. Så kommer ni ihåg. Här uppe. Textverktyget. Och så kan jag markera. Och sen här har vi då text. Så. Hoppa in i rutan så att den blir blå. Då går den med piltangenterna och så är det ordet samtidigt. Repetition här. Så. Här har ni storlek. Inga konstigheter på den. Men så ser ni att här finns det massa saker som har med text att göra. För det här är ett textprogram. Här finns det jättemycket saker man kan jobba med texter. För om jag får en textmängd så vill jag ju liksom layouta den så att den är snygg. Och det kan vara
indrag och ingresserna ska se ut på ett speciellt sätt. Jag vill ha anfangen, jag vill ha skivstil. Det finns jättemycket liksom, grejer man kan göra. Och nu så här, okej, här är min namn på tidningen då. Nu vill jag ha in bilder och det är precis som jag gjorde i Illustrator. Arkiv, montera. Och så kan jag välja, så har vi Josef Frank, mönster. Och då bara la den sig där, hux flux. Och det var för att jag stod på den här rutan, den var markerad. Och då fanns det så här, det fanns en plats helt enkelt. Så att om jag gör om det här nu och så står jag inte på något, ser ni? När jag säger stå på något så ser man ju det för att de här dyker upp. Jag står på själva bakgrunden, det är en ruta med färg. Om jag står på tidningen, ser ni den här rutan? Och så gör jag arkiv, montera, så tar jag samma bild. Ser ni? Då lägger det sig i den rutan, för den vill hela tiden ha en ruta. Hela det här programmet funkar liksom med att man gör små rutor, så man lägger saker, man lägger text, man lägger färg, man lägger bilder. Så att man måste ha koll på att man inte står på någonting. Så nu står jag inte på något och så väljer jag montera. Och så väljer jag där. Och så öppnar. Och så ser ni, nu hamnar det ju inte utan nu väntar det ju på så här, okej. Och då är det precis som Illustrator. Om jag klickar en gång, då får jag ut hur stor bilden är. Håller jag ner musknappen och drar, då ritar jag ut hur stor jag vill att den ska få vara. Så jag kan säga, här vill jag att den ska vara. Så, och så tittar vi. Och nu kommer vi till den här jobbiga grejen i InDesign. För nu tycker man så här, men nu har jag lite koll på det här. Svarta vita pilen igen. Och så titta, den här bilden då. Kan jag ju flytta, det är inget konstigt. Och nu om jag drar i den här rutan så ser vi, det är precis som i texten. Bilden blir varken större eller mindre, utan det är bara själva rutan som blir större eller mindre, inte själva bilden. Och vill jag komma åt bilden, då är det vita pilen. Men, om jag kommer här ser vi att det dyker upp som en liten cirkel. Och då är det egentligen en snabb väg, istället för att växla till vita pilen så kan jag liksom, jag kan ta vita pilen så. Ser ni? Och då ser ni att den här blir ju brun och orange, man ska säga. Så det här är själva hålet, fönstret, och det här är själva bilden. Och här, nu kan jag liksom då förstora eller förminska bilden. Och så håller jag med skift för att jag inte vill förstöra proportionerna, och så ser ni. Och om jag nu flyttar bilden så ser ni att bilden är ju så här stor, men själva hålet, det ligger kvar. Och det här, jag brukar säga så här, tänk på det här som ett fönster och det här är en gardin. Och så står ni utanför. För att gardinen blir ju liksom inte mindre, men jag skjuter den nu så att den syns olika mycket i fönstret. Jag kan ju dra gardinen så att den täcker hela fönstret, men jag kan ju också dra undan gardinen. Det här betyder inte att gardinen inte finns, det är bara att den liksom är, syns inte i fönstret. Och det här kan ju vara så här, gud, vad är fönstret och vad är hålet? Och man drar och det är bara så här, nähä, vart tog den vägen? Och det här är ju lite förvirrande. Det är just den biten som kanske är jobbigast i början, men det här med bilderna. Alltså hur hamnar de och sådär. Och nu tog jag arkiv montera. Men man kan även rita sitt fönster först. För att jag kan göra så här, om jag inte har mina bilder. Vi säger att jag väntar på att fotografen ska skicka bilder eller illustratören. Så har jag gjort så här, jag vill att det ska se ut så här. Här ska den här bilden vara som jag väntar på. Då kan man ju rita ut små färdiga fönster, att det är där den ska vara. Och så kan jag säga, och när det är kryss så vet man att det finns där. Och så står jag på den, och så väljer jag arkiv, och så väljer jag montera, och så tar vi samma bild och då ser vi. Då lägger ju den sig i det här fönstret.
Och när jag närmar mig svarta pilen, ser ni? Där. Så blir den helt plötsligt då brun eller orange. Och då vet jag, nu står jag på bilden. Den är blå, så är det fönstret och där är bilden. Och så tittar vi här uppe. Så ser ni, den är inte liksom tillräckligt stor. Jag kan ju förstora bilden. Men här har vi en massa grejer. Och sen om man för musen över så ser man ju här. Här har vi ju till exempel. Fyll ramen proportionellt. Så. Och om jag väljer autoanpassa här nu så ska ni se. Och så tar jag så här, okej. Okay. Och så står jag. Och så drar jag i fönstret. Då följer bilden med. Och blir lika stor. Och det är för att den här är i bocken. Det här kommer vara er knepigaste del. Allt annat är liksom ganska så här enkelt. Och liksom så här. Men det här med bilder kan vara lite så här i början. Man bara, aha okej, okay, nu hamnar inte den. Man tror att saker försvinner och så där. Men det är riktigt så är det inte. Och sen när man flyttar så flyttar man fönstret. Men inte gardinen och så. Men det kommer. Och så ser ni det här bakom, framför, över. Ja, stå där. Högerklicka, ordna, placera över. Den här bilden då. Har jag knappen nu då? Ja. Här så ser ni. Den ser ju lite risig ut. Och jag vet inte liksom, är den bra kvalitet eller så här. Allting ser lite smårisigt ut i det här programmet. Det beror på visa. Och så har vi visningsprestanda. Intressant är alltid inställd på att liksom gå på sparlåga. Så allting kan se lite så här, aha. Och så vet man så här, fan jag har ju gjort det här i Photoshop. Den är ju kanon och i Illustrator. Ni måste lära er att börja lita på att ni vet att den är bra. För att den här programmet går på sparlåga. För det kan ju vara 40 sidor med 40 000 bilder. Så att vill man se hur det faktiskt ser ut, då kan man välja så här visning med hög kvalitet. Och så kommer man se att den liksom slätar ut sig. Att den hoppar till lite så här. Ser ni att den ser mycket bättre ut nu. Så. Och sen har vi då. Så. Och det är ju bara för att spara kraft. Så att ni ska inte bli så oroliga när ni liksom bara, aha, men gud, alltså det var som hade gjort fint. Nu går jag in på sidan 2. Och så säger jag att nu har jag fått massa text. Och då är det så här, då kan man ju fundera så här, vill jag ha spalter eller liksom hur så här. Och det valde ju inte jag från början. Jag valde ju inte att ha spalter, för det kan ju vara så att jag vill ha spalter på sidan 2 och 5, men inte på 3 och 4, och jag kanske vill ha 3 spalter i en och 2 på en annan. Då kan man gå in på sida och så har vi marginaler och spalter. Och jag sa ju det också, det spelar inte så stor roll om ni glömmer bort det från början. Eller liksom, det kan ni ändra sen. Nu är det ju så att jag bara står på sidan 2. Så då kommer det här bara drabba sidan 2. Så att om jag väljer 2 spalter så ser det ut sådär. 3. Och så får jag ett spalt mellan rum. Det kan man ju också justera om man vill ha annorlunda. Man kanske vill att det står så. Och så okej. Och det här är ju bara stödlinjer. De syns ju inte. Alltså det här är ju bara för att hjälpa oss. För att om jag ska rita spalter så är det ju jättejobbigt att hålla på och hitta och sån grej. Så att. Så att först måste jag rita en ruta. Det vet vi ju nu. Stor ruta, sa det. Och här finns det någonting under text som heter fyll med platshållartext. Och det hade ju faktiskt Illustrator fått, såg jag nu. Lauren Ibsen-texten. Och det här, så. Och det är ju bara en sån här nonsens-text. Det är ju för att om jag ska göra en layout och sen så har jag inte fått texten så vill jag ändå kunna visa så här kommer det se ut.
Jag kan fortfarande liksom göra alla liksom så här, liksom vad det teckensnittet, ingressen ska se ut på det viset, och så bara byta ut sen här från riktiga texten. Så det finns all anledning att vilja ha en sån här text. Nu markerar jag allting så ska vi se. Och så ser vi. Ja, okej. Okay. I och med att jag gjorde texten större nu så dyker den här upp. Så talar vi där om så att nu fick jag inte texten plats i rutan. För rutan blir ju inte större bara för att jag gör att texten blir större. Och då finns det ju flera olika sätt. Men här har vi, i det här läget så kan jag alltså då klicka på den här lilla krysset som det där röda som dök upp. Och så får jag en pil och så får jag så här, precis som den här miniatyrbilden med bilden. Och nu kan jag då bara klicka här. Och då kommer resten av texten. Och så ser man så här, aha, det får inte plats. Och så kan jag göra en ny och så kan jag göra en ny. Och nu när jag hade gjort spalter så räckte det med att jag klickar så ligger den sig precis. För har jag inte spalter här, så tar jag svarta pilen, klickar på det här lilla plusset och så klickar jag här, så ser vi. Då lägger den sig över hela sidan. För att jag har liksom inga spaltlinjer som sätter stopp för den. Sen kan det ju vara absolut, det är bara att dra i de här, det är inga som helst. Men det är det här jag menar, att det blir svårt att veta, så okej, okay, man kan mäta och hålla på. Men det är ju superenkelt att ha de här stödlinjerna färdiga. Och sen så får man den här texten, så bara klistrar man in. Sen kan ju då säga, ah, nej men åh, vi har skrivit en kapitel till. Ja, då klistrar man ju in det. Däremot så ska man ju veta då, om jag har gjort en layout som passar till det där. Och liksom man ändrar någonting, då ändras ju det liksom på varje sida. Så att om jag då har gjort så här, ja men här är skitsnyggt, och så har en bild här under. Och sen kommer jag på att här vill jag ha någon sån här slags stycke. Så ser ni, då kryper den här texten ner. Så det måste man ju ha koll på. Att den liksom sitter ihop. Ja. Och nu då. Ska vi ta färg och hur man lägger in bilder och får texten att gå runt. Sen så ska vi inte prata så mycket mer. Här då så vill jag ha en bild, säger vi. Och det är inte så konstigt om man vill ha. Så jag gör ett litet hål. Där vill jag ha bild, arkiv, montera. Och jag står ju på den där så jag kan ta den där så snygg som. Där. Och nu har jag så här. Nu vill jag att den här texten inte, alltså man vill ju kunna läsa texten, så jag vill att den ska gå runt texten. Det är ju inte ovanligt, man kan ha frilagt någonting sådär. Och då har vi en som heter fönster, vi har den här uppe också. Men vi har fönster och så har vi figursättning. Den här ser faktiskt likadan ut i Word, fast det är en liten hund istället i mitten här. Så. Och den funkar nästan likadant. Men då står man på det som man vill ska höra ihop. Det vill säga bilden, texten, texten. De här tre ska ju liksom då förhålla sig till varandra. Och sen så då väljer jag någon av de här. Och då kan jag välja den. Och då ser ni att texten hoppar ut från bilden. Sen blir det ju lite så här att den här, all text är ju vänsterställd. Så all text börjar ju där och här är ju lite hisansvisan. Så att det blir ju supertajt här. Men inte här. Och då får man ju liksom gå in och mäcka lite. Och då kan vi titta. Så här, då måste jag få tag i bilden. Och ibland när man har väldigt mycket så här, text, bild, text och så här, så kanske någonting ligger väldigt så här, bakom. Och man får liksom inte tag i det för att man hela tiden så här, kommer åt det som är störst. Då är det kontroll. Och så klickar jag. Då liksom stegar den inåt. Nu är det så här, på den här bilden så ligger det ju då ett kommando så att säga. Att allting som ligger runt mig ska liksom bort. Men här kan jag också då tala om hur långt bort jag vill att den ska skjuta. För det här är ju för tajt. Det går ju inte att läsa. Så då kan jag säga så här, ja, jag vill att du ska skjutas iväg 2 mm.
4 mm. För det här börjar bli så här ganska schysst avstånd. Och då ser ni, här börjar ju ända grejen liksom så här. Samtidigt är det så här, om jag flyttar på den här bilden så kommer det liksom också bli skillnader. Ser ni nu att när jag kommer åt den här bollen, då kommer jag åt bilden. Här är ju fönstret. Och nu har ju det här fönstret fått en liten så här gloria runt. Och det är den här, 4 mm. Att den har liksom så här byggt ut fönstret lite grann. Om vi tar vita pilen nu så kommer ni liksom direkt ha användning av era kunskaper i... Ska jag förstora det här så ni ser. Nu pratar vi Illustrator nämligen. Vita pilen som jobbar med enstaka punkter, det gör ju inte svarta pilen. Och så ser ni, när jag klickar så får jag fram de här små, små punkterna. Det här är ju ankerpunkter här inne också. Så att det här är precis samma grej. Och då kan jag börja gå in och handpilla här lite grann. Och så bara, ja det där är jag ganska nöjd med. Men här, ja, då kan jag ju liksom ta tag i den här lilla punkten. Och så kan jag flytta in den lite. Och så bara, okej. Och så till ett handtag där. Och då är det ju så här att det blir ett annat avstånd här än där. Så då går jag in och jobbar på det viset. Smakfan. Det kommer ni aldrig komma ihåg. Men vi får titta på filmen så här. Och så tittar vi. Och så kan man undra så här, hur ser det här ut egentligen? Det är så mycket rutor och marginaler och spalter och liksom så här. Hur ser det ut? Här nere har vi förhandsvisningsläget så att säga. Ska vi titta på det? Så här ser min tidning ut. Utan rutor. Och nu ser ni också att här börjar man ju få, nu får man ju den här så att man ser vad man håller på med. Att liksom, aha, okej. Okay. Så att första sidan och så sidan 2 och 3 är ett uppslag. Och det ser tjusigt ut. Och då kommer vi till sidan 4. Då dubbelklickar där och så vill jag börja jobba på den. Då går jag tillbaka till normalläget. För att jag vill ha de här rutorna och marginalerna. För annars vet jag inte vad jag håller på med. Och nu då så kommer vi till slutspurten här. Nu vill jag ju ta in grejer som jag har jobbat med i Photoshop. Och sen så vill jag ha in grejer som jag jobbar med i Illustrator. Så att jag öppnar Illustrator och så gör jag någonting där. För nu ska jag verkligen visa er skillnad. Ni kan ta in saker hur enkelt som helst och bara klistra in och så är det där. Men då är det ett klistermärke. Däremot om ni monterar in det så har ni en helt annan. Nu vet ju jag att mitt InDesign-dokument är A4 så jag kan ju liksom jobba med det då. Så, skapa. Och här nu. Då kan vi ta en av de här färdiga fönster. Och så har vi symboler. Jag kan ta blommor. För här fanns det så här fiffiga blommor. Så. Nu misshandlar jag den där. Det här är vektor. Nu kan jag bara trycka Ctrl C. Och så hoppa in i InDesign. Och så Ctrl V. Ser ni? Det är ju vektorgrafik här inne också. Ser ni? Det är ju helt perfekt. Här kan jag ju då skal förändra. Jag kan... Det här är ju inte en bild, ser ni? Det här är ju så här sträckat och betat så här. Det är inte som när vi monterar in en bild. Och det här är ju vektorgrafik. Nu kan jag alltså fortsätta jobba här inne. Jag kan ta vita pilen. Och så bara, ja, den här vill jag ska vara en annan färg. Det går alldeles utmärkt att ändra här inne. Eftersom det är vektorgrafik. Hur enkelt som helst. Men. Om jag sparar det här dokumentet. Jag tar den här blomman. Och sen så gör jag på ett annat sätt. Arkiv. Och så väljer jag spara som. Och så väljer jag blomman. Här. Så. Nu blir det här en AI-fil. Och så tar jag in den. På sidan 5. Arkiv, montera,
bordet. Man ska inte ha det här stökigt som jag har. Så. Och nu, eftersom jag monterar nu så jag klistrar inte bara in utan jag ritar in så. Så ser ni att då blir det lite annorlunda. Ser ni, jag kommer inte åt de här vektordelarna. Så. För det här är en AI-fil. Men det är väldigt enkelt för mig att öppna den här och jobba med den i Illustrator. Så att vi tittar vad som händer om jag ändrar den här nu i Illustrator. Jag tar trollstaven, klickar på den färgen och så byter jag ut den till blå. Okej, den ska gå. Trollstaven och så gör jag den på. Nu när jag trycker Ctrl S, alltså jag sparar Ctrl S, så ser vi. Så dyker det upp en liten triangel här som säger att nu har det hänt något. Fara på torpet. Då kan jag dubbelklicka på den. Jag tror det räcker med en gång. Då uppdaterar den. Och det här är ju superfiffigt. Jag kan ju göra hur mycket grejer som helst i Illustrator i det dokumentet och den liksom uppdaterar här inne. Det kan ju vara så att jag kommer på att jag vill lägga in ytterligare någon grej i det här dokumentet och så bara uppdatera. Så liksom, vi ska titta hur de här också skiljer sig när jag sparar. Ni kan ju absolut jobba på det här viset också. Jag vill bara att det finns fördelar och nackdelar och när vi sparar. Och så tar jag sista sidan. Och här tar jag in ett PSD-dokument. Montera, det vill säga Photoshop då. Så vi ser här. Han har skrivit in ett bakgrund att använda. Så. Och så lägger jag ut den. Så. Här har jag en bakgrund då. Jag ska spara mitt dokument en gång. Så. Vi kan titta här nu. Länkar. Så ser vi. Och då ser vi här. Jag har tre grejer. Jag har ju ett mönster. Den här blomman, AI-filen. Alltså den som är på sidan 5. Är ju där. Den här på sidan 4 som jag klistrade in, den finns inte här, för det är ingen länk, det är ingenting, utan det är bara som ett klistermärke. Och här har jag min PSD. Och nu då så känner jag så här, alltså den här färgen passar inte. Och då kan jag stå på det dokumentet och så trycker jag då på pennan. Och då öppnas den i Photoshop eftersom det är ett PSD-dokument. Och här nu, kolla, så smidigt. Det var nära jag vill att det ska vara sådär. Och då trycker jag Ctrl S, sparar. Och så går jag in i InDesign. Och så ser ni. Och så ändras det. Alltså det är så otroligt smidigt. Nu har jag alla de här programmen. Jag har Photoshop, jag har Illustrator, jag har InDesign. InDesign är bara att stoppa in sakerna. Men jag jobbar fortfarande i de här programmen. Och nu när jag ska liksom få ihop någon slags tidning så kanske jag upptäcker att den där bilden stämmer ju inte. Det där är ju inte samma rosa som jag har i rubrikerna. Och då är det ju jätteenkelt att öppna i Photoshop. Så försök att liksom hålla er till originalen, alltså PSD, AI, alltså de filerna. Och så monterar ni dem istället för JPEG och liksom så här. Sen är det ju skillnad i foton såklart. Så att nu har vi alla programmen, jätteenkelt här, blomman, ja, stå på den, pennan och då öppnas jag direkt i det programmet och det dokumentet. Nu råkar ju de vara öppna, men det hade ju liksom inte värt, jag kan ha massa. Och så bara nej, jag vill att den där ska vara så. Och så Ctrl S som är spara och så in i InDesign så tittar vi, ser ni? Det är så smidigt. Och Illustrator är ju så en typisk grej när det ser så här otroligt stökigt och pixligt och fult ut. Men det är det ju inte, för vi vet ju att det här är vektorgrafik. Man får liksom tro på det. Och så går man till visa och så kan vi titta på visningsprestanda. Ser ni vad snyggt det blir. Och så sista grejen nu då. Spara såklart. Och då ska vi kolla på skillnaden. Arkiv, spara som. Om jag lägger den här nu så distansfredag
Så länge det är bara på skrivbordet. Så. Och så kommer det att se ut så här. Och det här är jätteviktigt. Och det här kommer ni ha tillgång sen när ni börjar med webb. Så är det precis likadant, om inte värre. Det ser ut så där. Det är ett dokument. Men om jag tar hem det här dokumentet nu, så kommer det vara så att min bakgrund som ligger, alltså den här rosa, den ligger här. Min blomma, ja det kommer jag inte ens ihåg, jo där, blomman ligger där. Så när jag kommer hem, då finns ju inte de dokumenten, för de är ju kvar. Och då vet ni det här att jag vill redigera då den här, då går ju inte det för den ligger här. Så det är superviktigt att få med sig allting. Det här är ju bara länkar var de ligger någonstans. Ett bra sätt är ju att ha en mapp som har lite organisation. Men det finns världens bästa betjänt i InDesign, till skillnad från de andra programmen. Arkiv, och så har vi en som heter Packa. Den är liksom så fantastisk. Vi tar Packa. Och så kommer den massa så här, men vi kan bara köra så här, nej, packa. Det är som en butler, en packerska, packare. Och så är det bra då, liksom distans. Och så fortsätt. Och sen så lägger jag den då på skrivbordet. Det här är ju alltså eran betjänt som packar åt er nu. Och då säger han så här, nu kommer jag packa ner allt. Det kan finnas olagligheter i den här resväskan. Det är vad den här säger. Det kan säga att det kan vara teckensnitt som ni inte har köpt eller som ni inte har till, men som ni har använt. Det kan vara bilder och så vidare. Liksom så. Så att den liksom bara hintar er om att är du säker på att du ska packa ner allt det här? Och vi är godtrogna, så vi säger ja, det vill vi. Och så talar de om här, det finns överskjutande text på sidorna 3 här. Och det är ju den här textruten, den vet, den där lilla röda då. Och det är ju bara skittext, så det är ju samma. Men den säger ju till att du ska vara medveten om att det finns 3 fel. Men sen kan det ju vara fel som man bara, ja, jag vet inte. Och så väljer jag på. Och så packar den, och så packar den, och så packar. Nu är det här bara 6 sidor och innehåller inte så mycket saker. Men vi kan titta. Där. Det här var mitt första dokument när jag bara valde spara som. Och det funkar ju jättebra när ni är hemma. Då ska vi inte hålla på att packa, för det blir nya resväskor hela tiden. Och det kan ju också bli väldigt rörigt. Och så öppnar den. Och så ser ni, den här har ju dessutom då, inte nog med att han har packat, utan den har även gjort små necessärer. Den har liksom sorterat allting. Så här har vi dokumentet. Ni får även en liten schysst pdf som den ser ut just nu. Sen så får ni en som heter länkar. Där ligger alla bilder som finns med. Alltså ni behöver alltså inte ens komma ihåg var bilderna ligger. Den går och hämtar bilderna. Det blir ju en kopia liksom, så här. Ja, men jag tar allt det. Så jag har redan sprungit och hämtat alltihopa. Jag hade min rosa bakgrund. Jag hade mitt mönster, det är den här Josef Frank-blomman. Och det är ju en JPEG. Och sen så har jag den här AI-filen, blomman. Men, den här som jag bara klistrade in, den finns inte. Men den sitter ju i och för sig fast i dokumentet. Men den är inte som en egen fil. Den går liksom inte att ändra på mer än vad du kan göra i dokumentet. Så att det finns fördelar med att montera in filer gentemot att bara klistra in dem. Det blir liksom en annan dignitet, så att säga. Och så har vi en necessär till, och den heter ju dokumentfonter. Här ligger alla teckensnitt som jag använder. Nu var det ju bara ett. Men har ni använt 25 så kommer det ligga 25. Och då kan man ju enkelt också, för sen är det så att när ni kommer hem, det räcker inte med att bara öppna väskan. Man måste faktiskt packa upp den också. Så att det kan ju vara så att den här, det är en necessär. Högerklicka och så väljer ni installera. För att liksom
Det här är redan necessär, man måste ju ta ut tandborsten och ställa in den i skåpet också. Så det räcker inte bara liksom slå upp väskan, utan så här. Men det är bara teckensnitten det gäller. Sen behöver man ju liksom inte fundera på det. Så det här är er bästa vän. Det är era lilla butler här nere på packarna. Och så står det, nu blev det ju en pdf, så fint. Alltså, ni behöver inte ens göra den själv, utan nu är ju den klar. Alltså, den här kan jag skicka till vem som helst. Den är helt färdig. Och då kommer vi till det här med spara pdf, eftersom ni skrev kataloger och sådär. Då var det ju så att sidan 3, det är ett uppslag. Jag vill ju inte att det ska visas på det här viset, utan jag vill ju att liksom folk ska se det som ett uppslag. När jag är helt färdig och bara, nu ska jag skicka arkiv, exportera, och så kan man ju välja då pdf för utskrift, men man kan också välja pdf för interaktiv, alltså för webb. Det sägs att ni ska skriva ett CV eller en ansökan eller någonting, och så vet ni mer att de ska titta på skärm. Då finns det ingen anledning att spara för utskrift, utan då vill vi liksom att den ska vara lite lättare. Men vi börjar med utskrift, för det är så ni ska skicka den här nämligen. Och så väljer ni spara. Ja. Och här kan man då välja uppslag. Sen finns det hur mycket som helst, men vi tar inte det nu. Men det räcker liksom, så exportera. Och då tjatar man om de här grejerna. Och så tittar vi. Nu har jag liksom sparat om det. Och då kommer det se ut så här. Och när jag sparade så hade man kunnat exportera, utskrift. Ja, nu är den öppen. Precis. När den är öppen så kan man inte spara. Arkiv, exportera som ett svar på frågan hur man kan skriva ut. Här. Man kan ju välja att inte spara alla sidor, utan man struntar i sidan 1 och 6, utan att man vill ha fram och baksida. Då har man ju bara gjort de här sidan 2 till 5. Och då skriver man sidorna 2 till 5 här. Och då skriver den också ut bara de sidorna. Och sen beror det på skrivaren och bladdarna, om man kan få fram och baksida eller man får vända själv och sådana grejer. Vi ska inte gå in så mycket på hela den här biten, det blir lite underkring. Jag känner att i det här läget så räcker det att vi kan spara sån och sen så packa. Resten så kan vi ta längre fram. Nu så är det så här att graferna då, dagtid, de har ju gjort sina omslag. Och det är ju vad ni också ska göra. Och nu förstår ni ju, det är ju inte så problematiskt. Alltså de har ju egentligen så här, här är ju en bild som de monterar istället för den här blå färgen som jag hade. Och sen så här, små textrutor med olika teckensnitt, tidningshuvudet och färg och så vidare. Och det här vill jag ju att, ni kanske inte orkar idag, men att ni gör det och sen så som en vanlig inlärningsuppgift. För att här får ni ihop delarna också. För att säga innan vi börjar med katalogerna. Och det här är ju bara en sida, så vi behöver inte ha flera sidor. Och gör den gärna i A3. Insign, vi tar bort den där. Nej. Ser ni nytt. Och så väljer ni A3. Men ni behöver inte tänka på spalter, uppslag eller någonting, eftersom det är bara en sida. Om ni vill så kan ni absolut ha utfallande marginal. Hittar ni inte den så är den där. Bara sådär. Det spelar egentligen ingen roll här. Och sen så jobbar ni bara på den här sidan. Ni tar in bilder, jobbar med text. Arkiv, montera. Min kök är just Frank här. Där. Här vid framsidan. Så rita ut den. Och så ser den skräp ut, men jag vet att den är hyfsad.
text. Ritar ut en ruta här och så skriver jag Josef. Och en tidning om honom. Storlek. Jag kan även hoppa in på min piltangentet. Om jag nu byter teckensnitt så kan det hända att den texten blir för stor, för att det har ju med teckensnittet att göra också. Så. Jo, vi har inte tittat på textrutan, eller så här. Här, ni ser ju fyrkanten. Om jag lägger en platta här bakom så ser ni. Det är klart att vi kan ha färgplattor. Nu är det ingen färg, det är bara en svart kantlinje. Och så väljer jag rött. Och så okej. Och så hamnar den där. Och klicka ordna och se över. Så. Där. Den här färgplattan har ju en kantlinje. Vill man jobba med kantlinjer, man kanske vill ha så här, ett så här, nytt pris, runda cirklar och lite vid. Då klickar vi på kantlinjen. Och så tittar vi här. Här finns det ju lite alternativ. Inte som i Illustrator att det finns tusentals roliga penslar och sådana grejer. Men det finns ju absolut linjer och lite effekter och sådana grejer. Och effekter har ni här, objekt, och så har vi effekter. Och de känner ni också igen, finns även i Illustrator. Skugga och lite så här. Men det är inte supermycket. För det här är liksom inget sånt program. Men vi kan titta på skugga, för det kanske man vill ha. Och så måste man alltid komma ihåg att välja förhandsvis, annars ser man inte. Och så okej, avstånd. Då tar vi från tårn och vinkel. Och sen så opacitet. Och så okej. Så, okej. Så. Och sen så kanske jag vill ha en liten rund. Finns ju det. Här, nytt pris nu. Och jag vill att den ska vara så här knallgul. Jag vill inte ha kantlinje, då tar jag fram den och så stänger jag av den. Och sen en textruta där jag skriver nytt pris. Ytterlitet och så väljer jag en annan teckensnitt. Och nu är det väldigt mycket rutor och vad händer då? Och sen kanske man vill ha en bild ovanpå, montera och rosa där. Så öppnar den och så ligger den där. Nu är det bara repetition. Och här är en jättebra grej. Ser ni så här, och så är själva bilden ganska ful. Jag hade kunnat beskära den bättre i Photoshop. Men nu kan jag ju bara peta till fönstret. Och så bara, nej men det där var ju så fult. Så att jag liksom döljer bara det genom att göra fönstret mindre. Bilden är fortfarande inte mindre för det. Så. Och så tycker jag så här, går jag utanför så kan jag så ja, okej. Jag kanske vill ha en ramlinje på det där för att det blev så stökigt och så jag tar den. Så. Och så det här. Hur ser det här ut? Förhandsvisa. Så, kolla. Va? Hur snyggt var inte det där? Det är inte jätteimponerande. Och så bara, ja men det här är skitsnyggt. Nu vill jag fortsätta med det hemma. Då går jag in och packar. Och så kommer den säga till att du har inte sparat det här. Man kan inte packa någonting som man inte har sparat, såklart. Spara. Test. Ja, konstiga tecken får man inte använda. Och nu har jag liksom två teckensnitt, jag har två bilder. Och så tittar vi. Finns saker. Och så var det så att jag la dem på. Hämtade filen. Jag vet inte ens vart de tog vägen. Ja, men ni förstår principen, den hamnar någonstans.
Det är jättebra om man kommer ihåg vad man lägger in. Det är typ så här A och O. Och sen det är så här, så tittar ni här, vad fint. Och så kommer ni komma hem och så bara, ja ah, just det, hon sa ju där och bara trycka på pennan. Vi ser vad som händer om jag trycker på pennan. Och då kommer den här öppnas i Photoshop. Men det kan vara så att ni har ställt in på er dator att alla JPEG-bilder ska öppnas i bildvisningsprogram. Och då kommer det inte öppna i Photoshop, utan då kommer det bara öppna i liksom Windows. Ja, så. Utan det är för att jag har ställt in att alla bilder ska öppnas i Photoshop. Är det en PSD däremot så kommer den automatiskt öppna, för det är bara Photoshop som kan visa de formaten. Så att om ni upptäcker så här, det där funkar inte, så är det för att det är ett annat filformat som öppnas i ett annat program. Det kommer hela tiden att öppna i det programmet som är till för det. Och här då, så bara nej, jag tyckte att den där var inte så snygg. Nu har jag bort, nu är vi i Photoshop och så är det jätteenkelt nu att välja en annan färgbalans, säger vi. Så att jag vill att den ska bli sådär, tycker jag var snyggt. Och så Ctrl S. Och nu är det här en JPEG, så då måste jag spara den så. Och så kolla. Ta-ta. Enkelt va? Ja. Nu har ni 29 minuter på er. Skoja. Vi gör så här. Det här är ju det ni ska göra. Jag förstår om ni inte liksom pallar det nu och sådär. Men ni får ju självklart börja och sen fortsätta hemma och sådär. Men ni får ju också börja hemma. Men är det någon som har frågor i något av programmen som ni har bara sagt, jag får aldrig ihop det där? Eller är ni bara helt förvirrade? Nej, det löser sig. Ja. I Illustrator så hittade jag inte färgbiblioteket för att ha med. Okej. Fönster, färgrutor. Då ligger de under. Ska se så här. Färgböcker. Ja. Det här är ju det enda sättet att vara liksom helt bergsäker på. Det är att ha en sån här solfjäder. Alltså en, ni vet som när ni går till färghandeln och bara, nu ska jag måla i X, Y, S, den gula. Så har man ju en sån färgkarta som man sitter med. Och så väljer man då den exakt färgen. Och så struntar man i hur det ser ut på datorn. Och man struntar i hur det ser ut när det kommer ut. För det är enda sättet att vara helt exakt på. Och det är inte heller riktigt sant. För det beror ju också på vilket papper det är. Så man kan ha sådana kartor liksom med obestruket och... Ja, obestruket och sådär. Men här är det då, det är ju de färgerna. Men det är ingen idé, eller klart att du kan jobba med dem, men det är just det här när man ska vara säker på någonting. Eller guld, silver och sådana färger, då måste man också lägga till det. Och då är det ju så att tryckeriet har ju alla de koderna. Så det är det vi pratar om. Det är extrem överkurs. Vad är det du tror? Ja, jag är i InDesign. Övertoningar. Ja. Är det möjligt att byta färg på den? Ja. Får du avfråga? Ja. Övertoning. Jag lägger en... oj. Nu blev det någonting där. Jag gör en ruta helt. Nej, men nu är det fart för så. Jag bara var enkelt vit. Jag gör en ruta. Så, övertoning, och så väljer jag där. Och nu är det ju ramlinjen, och det är därför det blir så konstigt. Vi har övertoning här. Ska vi se. Här. Där har vi övertoning. Så. Här har vi små tuberna. Och då är det så att du kan ta en färgruta härifrån och så kan du då dra den dit. Nej, för jag försöker trycka och då blir den ju färgen. Sen kan man också ta bort tuber, att man liksom så. Och sen kan man också lägga till tuber genom att bara klicka på linjen. Mm. Så att man kan ju få flera olika
Och det här med färgerna är ju inte lika festligt i det här programmet. Vi ser någon så här, men vi kan också titta här. Och så kan man ju då välja färg. Men här måste man alltså lägga till färg. Så att om jag har den här och så vill jag använda den igen, då väljer jag lägg till rutan. Så att, för att annars försvinner det hela tiden. Och det är ju faktiskt också en bra grej. Så lägg till och så okej. Så ligger den i färgrutor här längst ner nu. Pipetten som ni då också har använt er av i Photoshop, där vi så här hämtar färg. Det är ju himla fiffigt. Men pipetten kan vara lite jobbig i både här och i Illustrator. För att den har flera funktioner. Så att nu lägger jag på den här ramen. Så att om jag ritar någonting annat på fyrkant här och sen så är den. Och så vill jag så här, om jag vill ha den här gula färgen. Så tar jag pipetten och så klickar jag. Samtidigt som jag står på det objektet så tittar vi. Så. Då får den allt. Den får liksom den gula färgen. Den får den här ramlinjen. Med toning, storleken, alltså den tar rubbet, alltså hela formateringen. Och så är det i Illustrator också. Hejdå. Hejdå. Så att det är ju också en av anledningarna till att man sparar färger ut för att slippa liksom få med sig allting. För det kan ju också vara väldigt irriterande om jag bara vill ha den här färgen. Jag beundrar att ni har orkat lyssna. Ingenting sätter sig förrän ni har börjat arbeta med det, så är det. Alltså. Men det kan ju också vara lättare nu när ni har hört, även om ni inte kommer ihåg det, så vet ni så här, just det, jag vet att det finns, jag såg det. Och det så här. Sen kan du titta på långfilm då, om jag är tråkigt. Och som sagt, vi har ju fördelen då, eftersom ni är här, så vet ni att den där 20 minuter kan jag hoppa över. Någon som inte är här måste ju liksom lyssna in. Ja, jag skulle vara klar. Ja, när ska det vara klart? Det vet jag inte. För måste kolla hur det ser ut i schemat och kalender och så här. Vad vi har för någonting som kommer efter och så här. Sen är det här med katalogen. Det kan ju kännas oj, vad stort och mycket. Men ni kommer, alltså dagtiderna, de kommer ju hålla på med det. De ska ju även göra webb, den ska vara liksom anpassad för webben. De ska även göra liksom interaktiva saker. Ni kommer ju få text, det kommer de också få. Men ni kommer också få ett bibliotek med bilder. De måste fotografera själva och retuschera. Det behöver inte ni göra. Självklart får ni ju retuschera då, så att ni kanske vill ha en färgsättning som är på ett visst sätt och sådär. Men ni kommer ha tillgång till ett bibliotek med material. Så ni kommer inte behöva skapa allt material. För det kommer ni aldrig hinna. Alltså då får ni hålla på hela året. Så får ni göra det, såklart. Katalogen skulle inte vara färdig förrän i december. Alltså, i januari. Ja just det, ni har ju det året på er. Ja, exakt. Ja, inte hela januari, utan i början av januari, ska vara klart. Så är hela julen på er. Precis. Julafton. Ja. Men nu går det bara framsidan, ska jag göra. Ja. Och det är inte katalogen, utan det är någon helt egen grej. Jag ska lägga ut dagtiden. Alltså, så kan ni gå in och tjuvkika på deras grejer. Så kan ni titta här till exempel tidningsomslag, så kan ni liksom, jag lägger upp den länken så kan ni liksom härma eller tjuvkika. Betyder det att ni kommer få ett nytt klassrum? Som heter InDesign. Ja. Och så kan man ju, ni kan titta vad de har tidigare, det finns ju vissa saker liksom. Men nu har jag inte lagt upp allt. Men sen om ni tittar på era, vi får ju ta hem dem också, i de här loggorna, så har ju de också gjort det. De hänger ju längst in och sådär. Men de har ju liksom sagt att sjukt mycket mer tid. Så där är en Illustrator-uppgift.
mönster. Ja. Jag funderar igen. Jag vill bara... gå hem. Jag förstår. Mina brukar typ somna efter en timme. De bara... Så jag är imponerad. Jag är glad. Så tacksam för att inte sovit hela tiden. Ja. Har du något du vill säga? Inte just den här sekunden. Nej. Hur står det till med moderskeppet? Har ni lagt in en grej för det? Lämpliga länkar så att det är som... För det kan ju också vara bra att lyssna på någon annan som säger samma sak som jag, fast på ett annat sätt. Att det sätter sig. Vi är alla ju så olika. Ja. Nu får du. Vad bra. Tack så mycket. Tack själv. Trevlig helg. Och det är skönt att träffa er så här ibland. Ja, Några av er har haft mer kontakt med en annan. Mm. Du är inte klar än.